Hej och välkommen igen. Vi ska fortsätta prata om bruk. Denna gången tar vi multiplikation med två tal i brukform. Jag kommer visa vad som gäller när du multiplicerar två tal i brukform. Kom ihåg att multiplikation är inte samma som alltså när du jobbar med multiplikation av bruk. Du får inte försöka skriva bruken med samma nämnare. Det är ett annat sätt att beräkna som gäller här, okej? Uppgift 1 har vi en halv multiplicerat med en tredjedel. Så du ska multiplicera täljare med täljaren, alltså 1 gånger 1. Som är 1. Och sen du ska multiplicera nämnare med nämnare. Det betyder att en halv av en tredjedel, till exempel med den här uppgiften, att en halv av en tredjedel är en sjättedel. Vad den första uppgiften visar oss är att om vi multiplicera en halv med en tredjedel, vi ska få en sjättedel. Det betyder att om du skulle beräkna en halv av en tredjedel, du ska landa på att den är lika med en sjättedel. Alltså hälften av en tredjedel är lika med en sjättedel. Det betyder sig av en halv multiplicera med en tredjedel. Den andra uppgiften vi gör på liknande sätt. Vi har 2/5 multiplicerat med 3/4. Vi ska multiplicera 2 med 3. Den ger oss 6. Och sen vi ska multiplicera 5 med 4 som ger oss 20. Vi ser att i den här frågan vi kan förkorta 6/20. Alltså vi kan förkorta bruket med 2. Så att svaret blir 3/10. Så när det går, när man jobbar med brukform, där det går brukar man förkorta. 2 gånger 3 är 6. 5 gånger 4 är 20. Vi fick 6/20. Vi förkortar för att det går att förkorta med 2. 6 förkortat med 2 blir 3. 20 förkortat med 2 blir 10. Så svaret är också 3/10. Den tredje uppgiften, 3 gånger 1 är lika med 3. Och 4 gånger 2 är lika med 8. Det här betyder också att om man frågar hur kan du räkna ut hälften av 3/4? Eller vad blir hälften av 3/4? Det är lika med 3/8. De uppgifterna som finns på andra sidan där tänkte jag visa med hur man kan också jobba med multiplikation med två tal i brukform. Men denna gången kommer vi använda att förkorta bruk istället för att vi multiplicerar täljare med täljare. Men det ger samma resultat. Så i den första uppgiften, det betyder att vi ska titta på vad det går att förkorta. Förkorta betyder att man kollar i täljaren och nämnare och ser om det finns talen som ingår i varandra eller som man kan förkorta med samma faktor. Okej? Det betyder att om man tittar på 2 och 4, ja, man kan förkorta 4 med 2 och sen 2 med 2. Så om vi förkortar 2 med 2, det blir 1. Medan om vi förkortar 4 med 2, det ger oss 2. Så det betyder att vi kan nu multiplicera 3 gånger 1. Som blir 3 och sen 2 gånger 5 som blir 10. Så svaret är 3/10.
Du skulle också titta här att den där uppgiften har vi gjort på den här sidan utan att använda förkortad bruk. Alltså 2/5 multiplicerat 3/4. Så man förkortar i början där det går att förkorta mellan ett tal i täljaren och ett annat tal i nämnaren. Låt oss titta på uppgift nummer 5. Om man tittar på uppgift nummer 5, man ser att 5 kan ingå i 25. Alltså 5 är en av de faktorer av 25. Så vi kan förkorta 5 med 5 här. Vi kan förkorta 25 också med 5. Om man tittar där uppe, vi ser 7 och sen vi ser 21. Så man kan förkorta dem istället för att multiplicera där det blir stora tal. Så vad jag menar är att 5 till exempel ingår i 5, det blir 1. Och 5 ingår i 25, det blir 5. Alltså 5, 25 delar blir 1/5. Om man kan tänka sig också. All right? Så 5 ingår i 5 en gång. 5 ingår i 25 5 gånger. Vi kan förkorta 21 med 7 också. 7 ingår i sig själv en gång. Alltså 7 förkortar med 7 är 1. 21 förkortar med 7 är 3. Vi ser de siffror som är kvar. Vi har 1 gånger 1 som blir lika med 1 i täljaren. Och sen vi har 3 gånger 5 som blir kvar i multiplikation i nämnare. 1/15. Okay. Man kan prova att multiplicera 5 gånger 7 i täljaren och sen 21 gånger 25 i nämnare. Det blir stora tal och sen kan man också förkorta. Låt oss titta på den här. Ibland är det inte bara 2 bråk som man måste spela. Nu är det 3 tillsammans. Så vi kommer se hur vi låser den här genom att titta på de talen som går in i varandra. Alltså som går att förkorta med gemensam faktor. Om vi börjar med 6 som vi ser här. 6 ingår i sig själv. Alltså 6 förkortar med 6 blir 1. 18 förkortar med 6 blir 3. Så på något sätt, om man tittar noggrant, där man ser att 6 åttondelar har blivit förkortat till 1/3 på något sätt. 6 åttondelar, nu är du 1/3. Så det är också ett sätt att förkorta bråk, även om de inte står ovan varandra som är täljare nämnare. Men det går att jobba så. Och sen vi ser att 5 ingår i 25. Okej? Först ingår 5 i sig själv en gång. Och 5 ingår i 25 5 gånger. Det är som att man har 5 25-delar som man nu har förkortat till 1/5 i princip. Och vi ser 7 och 14. Okej? Tänk så här att 14 delar på 7 egentligen är lika med 2. Det kan vi också visa genom hur vi förkortar bruket här. Okej? Så 7 förkortar med 7 blir 1. 14 också förkortar med 7 blir 2. Ja, du förkortar alltid med samma faktor. Vad har vi nu i täljaren? Det är 1 gånger 1 gånger 2. Som blir lika med 2. Vad har vi i nämnare? 3 gånger 1 som är 3 gånger 5 som blir 15. 2/15. Med den här färdighet eller skicklighet att kunna förkorta bråk, då kan du väldigt snabb, alltså, eller på ett smidigt sätt undvika att multiplicera 5 gånger 6 gånger 14 som blir jättestort tal. 8 gånger 7 gånger 20 som blir så jättestort tal. Så meningen med de här uppgifterna som du ser här är att du ska kunna jobba med
att folk tar bråk. Och det gäller att man vet vilka faktorer som ingår i vilka tal, typ så. Så återigen, jag har rekommenderat att man jobbar med flera uppgifter i läroboken eller arbetsbladen. Och det är också att du kan kolla på det några gånger. Om det är otydligt hur jag förkortar, du kan skriva till mig så kan vi se om det finns något mer jag kan göra här. Så här har du sett avsnitt multiplikation med två tal i bråkform. Jag hoppas att det hjälper dig att gå vidare i ditt lärande av matematik i skolan. Okej? Ha det bra. Vi ses.